Peter Danielsson. Ett enigt kommunfullmäktige beslutade om ett nytt Olympia. Hur säkert var det? Ja, det var ju lite osäkert ända in i det sista eftersom Socialdemokraterna inte deltog i beslutet i kommunstyrelsen utan ville diskutera det lite till. Så att det var först en timme innan kommunfullmäktiges sammanträde som vi fick reda på att Socialdemokraterna också skulle säga ja. Så att det var lite skakigt in i det sista. Varför tog ni det här beslutet? Vi tog beslutet egentligen ur tre anledningar. Den första anledningen är ju att Olympia har blivit eftersatt i sin funktion. Tittar man på de andra allsvenska fotbollsarenorna runt om i landet så är Olympia nu en av de som har störst renoveringsbehov och där komfort och service till de som är och tittar på fotboll är sämst. Så det fanns ett grundläggande behov. Dessutom så hade ju både fotbollsförbundet och internationella fotbollsförbund ställt en hel del krav på anläggningen för att man ska spela allsvensk fotboll och internationell fotboll. Så att vi behövde göra en uppgradering. Och sen då det tredje och sista skälet är att vi känner att vi vill också etablera Olympia som en evenemangsarena även för annat än fotboll. Och då kräver det en ombyggnation. Då kommer vi lite in på det här. Hur viktigt är det här ett nytt Olympia för Helsingborgs stad och för alla invånare liksom? Jag tror det är jätteviktigt. Det kommer att vara en del av Olympia Park, det vill säga det här området som vi har bakom oss här med där det finns idrottshallar för både inomhusfotboll eller inomhussporter men också för tennis och racketsporter. Vi har idrottsoasen, vi har Fredriksdal och så har vi naturligtvis Olympia, vår anrika fina fotbollsstadion. Och att den nu blir renoverad och blir en av Sveriges mest moderna arenor, det tror jag är viktigt både för de som tycker om fotboll men också faktiskt för hela staden. Vad tycker du om det ritningar och den planen ni har tagit fram för nya Olympia, den designen som kommer att bli här nu 2017 med ett nytt utseende? Jag tycker det ser jättefint ut. Det har ju varit en resa fram med en del omtag, men det nya förslaget som ligger nu på bordet och som ska byggas är ett förslag som leder till bättre komfort, mycket bättre service till de som är här för att uppleva någonting och kommer att förhöja hela upplevelsen för både fotbollspublik och evenemangspublik som är här. Och dessutom så sluter det ju arenan så att det innebär att vi kan plocka bort stängsel runt omkring här och göra området runt omkring här mer attraktivt och inbjudande. Så att det här blir väldigt bra. Det kommer att bli både snyggt och funktionellt. Personligen, vad tycker du om att gå på evenemang som fotboll då och besöka Olympia? Jag försöker gå på Olympia så ofta jag kan, men eftersom jag har rätt mycket kvällsarbeten i alla fall, möten på kvällar och helger och så måste jag ibland prioritera familjen. Men jag försöker vara här var tredje, var fjärde match och jag tycker alltid det är lika trevligt att vara här. Det är god stämning och det är kul att följa sitt hjärtats lag som HIFF för min del.